Då är vi tillbaka på Lidl och det är juldagen 2022. Detta är fantastiskt. De har skaffat kärl för matavfall. Och vi ska se, jag lägger bort vanten. Och här har de sorterat matavfall. Och som ni ser så är det ju jättemycket. Och det här är ju helt fantastiskt. De har beställt 4 stycken sådana här. Här har vi broccoli och kött. Och köttet betyder alltså att de har tagit ur sin förpackning. Och lagt det här i. Ja, det här var ju jättekul. Det var en tom där. Oj, det var lite geggigt. I de andra ser det relativt bra ut. Här var några plantor, men det var mer som träd. Så det var inga konstigheter med kruka och jord och sådär. Jag tycker det var ingenting att bråka om. Sådana här soppåsar som man har i butiken får man absolut ha. Den där kanske ser misstänksam ut, men den är faktiskt tom. Och det här är ju kassan ifrån pantrummet. Och det är faktiskt inte deras fel, men någon har, jag förstår exakt hur det här går till. Någon har varit där och pantat och tagit med sig allt glas också. Så det kommer ner här i brännbart. Och det är ju typiskt. Nu kanske man kunde höra det på påsen, men jag tycker att de kan ju inte rå för att de har kunder som inte förstår, har någon vett i huvudet alls. Det är inte deras fel. Så, ja, så här kan det vara. Juldagen. Goda nyheter, så gott nytt år. Lidl.